Okej, jag måste se till att kolla med honom. Vänta! Hur är det när han får en mjukvarubugg? Jag har ingen bugg. Är du säker? För du ser lite trasig ut i mina ögon. Jag mår jättebra. Så hur förklarar du ditt tekniska fel med garderoben? Det här kunde inte bli pinsamma, pappa. Inga problem, jag kan bara torka honom. Jag menar ominstallera hans drivrutiner och uppgradera honom. Systemuppdatering genomförd. Hurra! Okej, finns det några nyheter? Vad kan du göra? Min skärm har nu en mild tredimensionell effekt. Ooh! Vad mer? Min kamera har nya fotofilter. Visa oss! Schysst, coolingläge. Ja, efter träningsläge. Vad är det här för läge då? Det är fantastiskt! Men det finns inget filter som kan ersätta folks märkliga egenheter. Oj, titta där. Visst, men det där är bara algoritmer. Han har ingen bananitet. Va? Jaha, du menar mänsklighet. Vad är en dejt? Dejt, D-E-I-T. En social aktivitet mellan två människor för att avgöra lämpligheten av ett förhållande. Även det engelska ordet för daddel. Lyssna, vill du vara en riktig pojke måste du vara mer känslokall. Mycket mer känslokall. Initiera temperaturjustering. Bobbert, bara gör som jag gör. Pröva! Kom igen, ge lite mer. Studs, så här. Vad håller du på med? Jag rör mig som en tuffing. Det ser ut som att du rider på en käpphäst. Jag är enig med den havsbaserade livsformen. Bobbert, vad hände? Ett okänt tekniskt fel har upptäckt. Kör självdiagnostisering. Vad är det för fel på ditt system? En app har korrumperat min hårddisk. Fildamm, jag älskar dig.exe. Kompis, du är kär. Processar informationen. Terminologin är okänd. En sån kanske får rätt förstå. Kom igen, kompis! Räkna in oss! 01 01 0 01 1 0 1 1 1 0 0. Okej, vet du vad jag glömde? Okej, sådana problem med känslor. Men jag har tillräckligt med känslor för att spåda. Vet du vad, Gumball? Du har övertygat. Sorry, fortsätt. Du har övertygat mig. Bobbert kommer bli perfekt som din BB. Vio. Så varför ösler du tid på att prata med mig? Jag hörde att Tobias skulle fråga honom. Du borde sätta igång. Vad i? Men du... Hej då, jag... Hej, Bobbert. Ja, Gumball. Hur länge har du varit där? 32 sekunder. Jag var på väg tillbaka efter ett möte med min medkandidat. Skicka läcka ding dong! Rackage! För sent? Hur visste du det? Jag var på andra sidan biblioteket och hörde dig skrika rackage. Det här är hemskt! Jag lyckades inte med Bobbert, eller Leslie, eller Penny. Att hitta en perfekt medkandidat verkar omöjligt. Kör algoritmen. Hitta perfekt medkandidat åt Gumball. Lösning. Kandidaten som Gumball har varit med hela sitt liv. Det är din tur att svimma nu. Din perfekta medkandidat är Darwin.